Maja Nylén Persson. Shayanova tar sig fram på mål. Här finns denna möjlighet för Meixner. Meixner. Det är inte så mycket trafik framför mål. AIK tar sig ut i mittzon. Gör så att de själva kan byta. Men här är en fina kort av Nylund i mål. Här trodde de att den där pucken skulle gå betydligt djupare ner i mittzon och offensiv zon. Istället så blev det kvittering. Och sen så kommer målet här istället. Två mål i en och samma match. Meixner som inte spelat så mycket på grund av skadeproblem. Nylund. Var det pucken? Det är mål, eller? Den är över linjen. Ja, lite oklart vem som faktiskt gör målet här. Här är det Nylund som skjuter. Det är en styrning. Och sen tror jag helt enkelt att hon måste ju tappa in den här på något sätt. Att det där utnyttjas utav Wernbloom. Maja Nylén Persson. Skjuter för styrning. Ja, läckert. Och Maja Nylén Persson är ett riktigt spelgeni. Här med pucken ser att det kommer en Wernbloom. Nu får Brynäs lite tid med pucken här i offensiv zon. Kan röra om i AIK. Kommer ett skott i mål också och det sitter därifrån. Lindell. Det är bra. Det är Östlund och det är mål på den returen. Jenny Antonsson.